inte ha sylt då? Jo, men jag har den. Vill du ha sylt? Nej. Det finns till dig också. Kanel då? Och det är jag allergisk mot. Ja, nu är man ju sån här så kallad senior eller pensionär eller vad det nu kallas. Det bästa är ju att man får vakna utan väckarklockan. Och då äter man frukost, vattnar blommorna och jobbar lite grann. Och sen är det förmiddagsfika. Det är gott. Visst, det var skönt att höra när det smattrar på kvällsduken. Det är jättemysigt. Det är mysigt när det slutar. Ja, det var mysigt på olika sätt.